Glad Halloween månad allihopa igen. Och idag så har jag med mig inte EHI. Vad gjorde vi förra veckan? Rysprat. Nej, Halloweenprat. I Halloweenprat ska vi prata om idag. Ja. Det är ju del nummer 2 och 5. Inte låt som vad är nu. Vad har du att säga om Halloweenprat nu, del 2? Ja. Är det läskigt nu att Halloween har kommit igång? Ja, nu är... Nu är det 18 oktober när den här uppe för... Ja. Alltså 7 när vi gör det här. Ja. Yes. Ja, och där har vi den som hänger på väggen därför. Mm. Du ser den monstret, det här svarta. Mm. Du ser det som du ser i videon. Ser det här bakom? Där har jag håller handen nu. Och så står det en mugg ut något glas. Mm. Ja, jag kan ju visa den här för. Ja. Den här. Din O'boy-mugg. Nej, det är ingen O'boy-mugg. Det är ju en kopp där. Mm-hmm. Det är ju en Halloween-kopp där. Det är ingen O'boy-mugg. Det är någon annanstans, jaha. Ja, ah, det är Halloween för riktigt. Nu kommer jag äta upp alla tittare. En efter en efter en. Nej, efter. Jag vågar inte. Jag vågar inte Halloween-pö. Vad har du att säga om skräckmånaden? Ja. Känns det bra? Jag har ju varit Geodis en allt. Skräckslagen inledning. Mm. På detta. Mm, ja. Vad har vi sett nu? Eller denna Halloween-månaden, oktober, det är som Orange sa. Mm. Det är något som kallas Halloween-månad. Ja. Det är i princip samma sak. Du får lära dig, oktober är något man har i chock i oktober. Ja, Halloween är i oktober. Då är det bara Halloween i nya skräcken. Inte chock eller sånt. Nej. Nej. Okej. Okay. Då vet du för. Yes, nu börjar det bli varmt i dräkten. Mm. Ja, då får vi tacka för oss. Det här var andra Halloween-pratet. Och du var tre kvar då. Vi vill inte tacka för oss. Jo, det vill vi. It's time to play. Det är ett skämt. Inga ordvits. Inga ordvits. Inga ordvits. Jag är inte pu. Det är du. Inga ordvitsar nu i videon. Jag är ingen pu. Inga ordvitsar i videon. Jag är ingen pu. Men... Hör du vad jag säger? Vakna! Vadå? Du ansvarar jag? Dina glas? Nej. Jo. Och nu får du se på utan glasen ser någonting. Ja. Nej, inte mycket. Jo, det gör du. Min bror tog på dina glasen när du spelar Mario Kart. Mm. Han skulle testa med dem online. Jaha. Mm. Ja, men då måste du tacka för oss. Ja, det gör vi. Halloween gillar. Halloween. Kommentera. Och Halloween prenumerera. Och se på Halloween. Ring. Klockan. Och Halloween dela. Och Guds skull, ät inte upp varandra där ute. Nej, och ta hand om er och akta för alla monster ute på kvällarna. Och nu ska jag puta på en snöre glas innan monsterna och ta dem. Ja! Och först ni klarar er och sova. Och så ser ni på en annan gång. I Halloween prat del 3. Mm. En annan gång. Ja, då tackar vi oss. Glad Halloween månad. Hej då. Hej då. God natt så gott. Hej då.